Söderut i Ölsåra som ska liksom forska lite om hur frönsprit. ST eller? Är det mer gräs? Är det mer mot eller framför? Håll lyckan så ut, William. Så ser små tänderna fram. Var det där kul det? Det var bra igår kväll faktiskt, måste jag säga. Ja, det, jo, men det brukar ju vara bra. Det. Vad är han heter, den där komikern, Anita? Ja, den där stenansiktet. Nej. Komikern igår. Du var ju på Digilo igår, vet du. Hon var med. Hon skulle göra hela världen. Alltså, slöligen så. Du! Gillar musiken, va? Det här var det. Men det är uppe vid den där. Var hamnar den nu då? Nej, nu.